Hej! Om bara någon vecka så står jag där uppe vid Treriksröset, nästan så långt upp i Sverige man kan komma. Med 15 kilo i ryggsäcken på ryggen och 130 mils vandring genom hela den svenska fjällkedjan framför mig. Det här är nog mitt största äventyr hittills. Och i den här filmen ska jag berätta lite mer om Gröna bandet kort. Och jag ska också prata om hur jag har planerat för det här äventyret och jag har förberett mig på det. Jag tror att jag hörde talas om Gröna bandet för första gången, som jag kan minnas i alla fall, 2018 på Saltoluokta fjällstation. När jag träffade Anders som var ute och gjorde sitt band. Men Gröna bandet i alla fall, det är inte någon färdig led. Det är ett äventyr, en upplevelse beskrivs det lite som. Det handlar om att ta sig för egen maskin genom hela den svenska fjällkedjan. Man måste för att göra det, enligt regelverket som är uppsatt, ta sig väster om eller genom 6 stycken punkter och orter. Torneträsks östra spets, Nikkaluokta, Saltoluokta, Jäckvik, Håkafot och Undersåker. Det här har inte funnits jättelänge. Det första Gröna bandet genomfördes 2010 och sen har det ju vuxit ganska kraftigt. Och i år är det runt 120 stycken som ger sig iväg och försöker genomföra det här. Ja, jag tänkte jag skulle säga några ord också om hur jag planerar för och tänker mig dagarna, vardagen på leden under de här veckorna. Jag kommer ju gå då, i snitt blir det, sen kommer det variera, men runt 3 mil om dagen behöver jag nästan hålla som tempo. Det blir tufft, så att det kommer bli tidiga morgnar, sena kvällar. Det blir viktigt att ta hand om fötterna. Jag kommer behöva sova någonstans och mitt huvudalternativ kommer vara att bo i tält. Jag ser framför mig att jag kommer tillbringa flest nätter i tält i mitt X-Mid Pro. Det går att planera så att man bor faktiskt huvuddelen av nätterna i fjällstugor i norr och sen olika typer av hotell, vandrarhem och annat sånt där. Men givet att jag vill hålla ett ganska högt tempo så ser jag en stor fördel i att jag kan gå på så långt jag vill och sen bo där jag liksom hamnar efter dagens timmar så att säga. Sen det är klart att blir det regn och rusk och sådär så då kommer jag kanske att bo lite mer i fjällstugor och vet erfarenhetsmässigt att då är det ju skönt att kunna komma in. Och sen ser jag också framför mig att jag minst där det är möjligt någon gång i veckan kommer försöka bo på i början då de lite större fjällstationerna. Sen kanske det finns stugbyar eller hotell eller annat. Det finns ett antal anledningar till det. Dels återhämtning kommer ju behövas ibland och det gör man ju bättre i en riktig säng. Dels hygien, möjligheten att tvätta sig själv och sina kläder ibland. Även om jag kommer försöka tvätta lite på leden också så det tror jag kommer vara viktigt. Kunna ta en starköl kommer att vara jättebra både för det mentala och för det psykiska ibland och äta lite riktig mat sådär. Så det kommer jag försöka göra när det går. Och sen också en sista men nog så viktig sak eftersom jag kommer ha med mig en hel del elektronik och försöka dokumentera turen blir att jag kommer att försöka ladda så mycket som möjligt. Även vid korta stopp men inte minst då någon gång i veckan när jag tänker mig att jag försöker ta in någonstans. Och då har jag byggt upp ett system som jag hoppas ska fungera. Jag kommer sen kunna seriekoppla den laddaren till mina powerbanks som sen kommer också att ladda kamerabatterier så gott det går. Ska jag försöka hålla snurr på det där så att jag kan se till att dokumentera så mycket som möjligt. En annan del av vardagen på leden är att tajma in båtarna. Det är så att man ska förflytta sig av egen kraft så långt det går men nödvändiga båttransporter kommer vara en del av inte minst vandringen i början. Det finns både passager med roddbåt. Man behöver ro fram och tillbaka och när det kan vara lite ett vågspel. Det måste alltid finnas en båt på varje sida så ligger det en båt när man kommer fram så kanske man måste dra den andra tillbaka. Och så där. Det kan vara en liten utmaning på vissa platser. Sen finns det ett antal båtar som går i en tidtabell också vid Saltoluokta, vid Kvikkjokk och annat. Och det kommer också vara en liten utmaning för där vill man ju om man ska hålla ett högt tempo ha så lite dödtid som möjligt så att det kommer väl bli förutsäga. Dels har jag liksom försökt kartlägga när de går och sådär och man ska ha pengar med sig om det inte finns uppkoppling.
Sen får jag försöka liksom se till att jag kommer dit så att jag inte slipper sitta och vänta i 3 timmar och sådär. Så att det är också någonting att ta in i planeringen. Jag tror att jag har kartlagt det på ett bra sätt. Men sen kommer det ändå bli, gissar jag, en liten utmaning. En annan sån här grundläggande fråga är väl varför jag gör det här. Och ja, jag har väl haft lite av en tendens att dra saker som jag intresserar mig för eller engagerar mig i till sin spets lite grann. När jag höll på med löpning ganska intensivt några år så då var det ultralöpning som jag ägnade mig åt. Och en särskild utmaning när man skulle springa 400-milslopp på ett år. När jag gjorde lumpen så ville jag bli jägarsoldat och lite sådär. Och nu har jag ju senaste åren intresserat mig mycket för vandring och äventyr. Och Sarek varit någonting som man intresserar sig för. Och det här känns lite grann som ett ytterligare steg för att testa sina gränser lite grann. Sen är inte jag någon Ola Skinnamo direkt. Det är inte så att jag ligger vaken och drömmer om Mount Everest. Jag är en ganska vanlig tvåbarnspappa. Jag bor i ett habilt radhus i närförort till Stockholm city dit jag cyklar till mitt jobb. Jag tror att det här är nog någonting som den som har fysiken för och verkligen vill och har lite tid kan klara av det. Men samtidigt är det klart att det är ett äventyr att gå 130 mil. Ja, vad krävs för att klara Gröna bandet eller för att ge sig på att försöka det? Ja, det är ju ingen, som sagt, amerikansk långled när man behöver skjuta ut sig från samhället i ett halvår för att våga sig på det. Men det är klart att det kräver lite grann att vissa pusselbitar faller på plats. Vilket det nu har gjort för mig. Det känns jättespännande. Men om jag ska bara räkna upp lite snabbt vad jag tror man behöver. Så är man i mitt läge i livet så behöver man en förstående familj. Som tycker att det är okej att man försvinner iväg. Ganska många veckor blir det ju ändå. Man behöver tid, lite ledighet eller en förstående arbetsgivare om man beskriver det som det. Så att jag har sparat lite semester och jag har förstående kollegor som täcker upp och tar hand om mina arbetsuppgifter under den här lite längre semestern som det blir. Man behöver nog en viss fjällvana. Jag skulle inte ge mig på i alla fall att vandra hela svenska fjällkedjan utan att först ha gjort några rejäla turer, provat utrustning och känt på vad man tycker är rimligt och sådär. Och så är det klart att det krävs någon form av fysiska förutsättningar. Man kan ta tid på sig och genomföra det. Det finns egentligen ingen tidsgräns mer än att det ska genomföras under en säsong. Men jag har ändå försökt träna lite annorlunda under våren. Lite mer uthållighet, lite mer rygg, bara ryggsäck, lite mer ben och sådär. Får vi se hur långt det räcker. Och sen en sista sak. Det är klart att det är visst ett litet ekonomiskt åtagande är det ju också. Även om man inte ska överdriva hur dyrt det är, hur mycket man måste spara ihop sådär. Men det är klart att resor, lite boende, mat, utrustning och annat. Det är inte gratis, det är det inte. Ja, när man funderar på Gröna bandet så är det många vägval man behöver göra och mycket man behöver planera. Och som en grund till det så har jag läst ett antal böcker där jag känner till 2 stycken som jag läst om som faktiskt handlar direkt om Gröna bandet. Det är Erika och Linnea Nilsson Vara som har skrivit en bok, Vandra Gröna bandet. Och sen är det Jörgen Johanssons bok Gröna bandet, färdvägar i fjällen, en guide. Det har liksom varit lite grann grunden tillsammans med olika reseskildringar som finns på bloggar och på YouTube och sådär. Där Vilda Nilsson har varit, tycker jag, jätteinspirerande för mig. Jag har både lyssnat på hennes podd, sett hennes YouTube-serie från Gröna bandet ett antal gånger. Så att det har varit intressant och nyttigt. Men sen har jag också läst ett antal guideböcker från de olika delsträckorna. Fjällvandra längs Kungsleden-boken, vandringsguide Lapplandsleden och fjällvandra längs Nordkalotten. Så att det finns mycket både i bokform och på nätet om man vill läsa på. Har man obegränsat med tid, hade jag varit pensionär kanske, så finns det en massa sidequests som är jättefina, som jag vet är jättefina för jag har gått bitar av dem. Man kan gå på norska sidan nere vid Grövelsjön, i Jämtland kan man välja Skäckenfjällen, vilda, med begränsat med leder och sådär. Och längre norrut kan man gå i Sarek också kanske istället för Kungsleden. Nu har jag tyvärr inte obegränsat med tid. Jag har både en familj och ett arbete som pockar på, så att därför jag har satt ett hyfsat ambitiöst tidsmål att försöka
klara av det här på 45 dagar. Det har som konsekvent gjort att jag har valt ofta de lite snabbare vägarna. Men jag tror ändå att det kommer bli superfint och supertrevligt, så att jag är inte jätteledsen för det. Jag börjar då som sagt vid Treriksröset, och sen är tanken att jag tar Nordkalottleden ner till Abisko. Då går jag huvudsakligen genom den norska fjällen i 17 mil. Sen i Abisko då hoppar jag på Kungsleden och så går jag den hela vägen till Hemavan. Så att det är till stora delar bekant terräng via fjällklassiker som Saltolukta, Kvikkjokk, Jäckvik och Ammarnäs. Och det blir 46 mil ungefär. Och sen är det så bra att sen tar ju Lapplandsleden vid. Den går egentligen mellan Hemavan och Borgafjäll, men jag tar den ner till Klimpfjäll. Det blir 14,5 mil. Sen blir det lite klurigare. Sen har jag varit tvungen att lägga ett spår, mycket utifrån hur jag läst på hur andra har gått. Det sägs att man gör ett stort vägval i Jämtland, västra eller östra. Och jag kommer att gå den lite snabbare. Jag har planerat en väg på lite mindre leder. Det ser ut att vara jättefina fjällbitar, men också en del små vägar och annat. Det ska vara en liten utmaning för psyket, säger vissa som har gått där. Att liksom nöta väg, men å andra sidan ska det gå lite snabbare där. Det blir via orter som Gäddede, Rötviken, Jensmäsholmen och Undersåker. Och så ska jag i alla fall ta mig där ner till Vålådalens fjällstation där. Det är ungefär 38 mil, så det här blir ju några dagar, och även om det går lite fortare. Och sen vid Vålådalen så hoppar jag på lite mer etablerade och lite längre ledsystemet igen. Sen ska jag gå egentligen på led ner till Gövelsjön via fina platser som Hällax, Tänndalen och Rogen. Så ser planen ut. Sen får man naturligtvis vara ödmjuk inför att det säkert dyker upp en massa oväntade saker som gör att man kanske får lägga om planen lite, eller att man får ändra om och sådär. Men här är min masterplan och den går jag ut med. Ja, ska man gå så här långt och så här länge, då krävs naturligtvis näringsriktig mat. Hur får man tag på det på en sån här lång vandring, har vissa frågor. Ja, ett sätt är att handla under vägen. Det kan tyckas som att det kan inte finnas så mycket butiker på en sån här tur när man går fjällkällor och så här. Men börjar man titta på det och ta del av hur andra har gjort, så det finns de som klarar alldeles utmärkt med att handla med en viss regelbundenhet. Det finns flera fördelar med det. Man stöttar det lokala näringslivet. Man kan välja det man är sugen på just nu och så vidare. Men ett annat alternativ är att skicka depålådor regelbundet som man hämtar upp på olika platser. Jag kommer att göra lite grann något mellanting. Men jag kommer i alla fall enligt plan skicka 4 lite större depålådor med lite grundläggande hygien och mat och annat. Fördelen med det är att jag dels får det jag behöver i de kvantiteterna jag behöver. Det kan vara lite svårt när man handlar. Och dessutom att jag kommer att äta framförallt frystorkad mat, och kan jag få den ompackad i sittpåsar så att det blir mer platseffektivt och tar mindre plats. Jag kan också få så här rätt enheter av ögonlinser, hygienprodukter och annat, som att annars det kan vara svårt att handla på butik annat än i liksom lite större pack och sådär. Så nu kan jag räkna ut lite närmare det jag behöver, så får jag det färdigt, så jag kan inte hålla på och bråka med det. Grundplanen är att skicka lådor till Saltolukta, Hemavan, Gäddede och Vålådalen. Sen får vi se. Jag kommer troligen behöva kompletteringshandla då. Tänker jag att i alla fall Abisko, Jäckvik och Klimpfjäll. Eller så tar jag och skickar lite mindre lådor med kanske bara mat till de platserna. Och en jättebra grej med Gröna Bandet, organisationen Gröna Bandet, att på deras hemsida finns det en gedigen inventering av platser dit man kan skicka depålådor. Och vilka som tar emot dem, om det kostar någonting, hur länge de tycker att de kan ligga och så vidare. Om man ska använda Postnord eller bussgods till exempel. Olika fungerar olika bra på olika platser. Så att då gör jag om de här lådorna, skriver tydligt vad de ska, och sen så får min snälla familj posta dem när det är några dagar innan jag ska komma dit. Så förhoppningsvis finns de där för att jag ska kunna plocka upp dem. Apropå det här med proviantering ska jag säga det också att Gröna Bandet som organisation har satt upp vissa regler och riktlinjer som man ska hålla sig till. Och en sån är sån att man får inte ha någon annan som bär åt den, eller man får inte få saker utburna till fjället.
I alla fall inte i några större kvantiteter. Jag misstänker att det är okej om man blir bjuden på någon öl eller en bit torkad ren eller sådär. Men det man får göra är att handla medan man går eller få det skickat till depålådor. Så att det är lite grann inramningen för hur det funkar. Ja, någonting om att navigera och hitta rätt då. Jag har ju lagt en rutt och beskrivit den, men hur ska jag se till att jag håller mig på min rutt? Ja, jag ska säga att 90-95% erfarenhetsmässigt när jag brukar vara ute så navigerar jag med telefonen. Jag har ett program som heter Topo GPS när jag har lagt in hela den här turen som jag har tänkt mig som ett spår då från Treriksröset till Grövelsjön. Och det är oftast den som jag gör när jag korrigerar kursen och så här, tittar som jag går efter. Sen så har jag också i regel karta och kompass. Trots att jag kanske inte använder det annat än dimma eller om jag är helt off eller om jag inte riktigt litar på kartan jag har i telefonen. Däremot behöver jag inte ha den bara för att jag inte har någon täckning, utan jag laddar ner kartorna så att de fungerar även när jag inte har täckning. Vi får se hur mycket kartor jag har med mig. Jag kommer väl lägga några i depålådorna, inte minst när jag går i Jämtland när jag är lite mer osäker på färdvägen. Jag kommer definitivt ha med karta i början. Jag har kartor för alla sträckor för att jag har använt kartor när jag har översiktsplanerat och sådär. Men på Kungsleden och andra delar när jag hittar ganska bra, när jag känner mig rätt trygg med jag ska gå så. Ja, vi får se. Men huvudrekommendationen är naturligtvis att man har karta. Och lite som backup ska jag också nämna att jag har min satellitsändare Garmin InReach 2. Den kan jag också navigera med tillsammans med telefonen i och för sig. Men den är lite grann så där, kan man också använda till det. Och förutom då att skicka meddelanden hem när man saknar täckning. Det kan man också använda för att kalla på hjälp om olyckan skulle vara framme. Och så kan man använda den för att få väderleksrapporter skickade till sig. Jättebra funktion. Och sen en ytterligare då backup kan jag säga, det är att min klocka Garmin Enduro 3, den har också karta i sig och har funktioner för att om jag behöver navigera. Så att, jag tror att jag är ganska well set sådär. Sen kommer jag säkert att gå vilse. Det pratas om platser som kallas till exempel Helvetesmyren och sådär, som ska vara lite utmanande. Och leder som inte alltid är jättevälmarkerade. Så att, jag försöker hängsla och livrem, men jag förutser att jag ibland kommer att vara nog så vilse ändå. Det blir spännande. En annan sån här fråga jag får ibland är kring farligheter och oro och sådär. Och en sak jag brukar svara som gäller ju även nu, om det är en sak jag är rädd för som jag tycker är obehaglig i alla fall, så är det om man råkar ut för åska på kalfjället. Small det ganska ordentligt här i väster. Så att jag tror den håller sig där. Då känner man inte sig så stor, kan jag säga. Då känner man sig rätt exponerad. Så att det är väl liksom det som jag framförallt tycker känns lite obehagligt. Vilda djur får man ibland frågan om. Är det otäckt? Ja, mygg och knott är otäckt. Men björnar, vargar, järvar och så vidare, det behöver man inte oroa sig för när man är ute på den här typen av turer. Vill man undvika att springa på en björn i lite snårigare terräng, vilket man i regel inte gör, men ett bra tips är att gå och sjunga då. Ja, om man ska prata reella faktiskt faror och riskmoment, inte sånt som jag kanske är rädd för men som jag har respekt för, så en sån sak som inte kommer att hända så mycket nu tror jag att det är klättra i berg. Det är ju en sån som man kan ändå utsätta sig för. Men däremot att ta sig över vattendrag, det blir ganska många passager. Det är klart att det är någonting man måste vara noga med och ha ett bra säkerhetstänk kring. Den här gången precis som på andra vandringar. Men det är klart, orosmoment sådär, det har man ju alltid. Inte minst när man ska ut på sånt här äventyr och testa sina gränser. Och det kan ju vara allt ifrån, kommer min utrustning att hålla och duga? Är jag tillräckligt tränad för det här? Jag har glömt hur jobbigt det är att klättra nästan vertikalt som det känns. Hur kommer det funka mentalt att vara borta så länge från nära och kära? Jag tröstar mig lite med att barnen är så pass stora nu att jag kan ändå prata med dem och se dem med en viss regelbundenhet. Men jag har aldrig varit borta så här länge från dem. Så att, samtidigt, risken om man skjuter upp sådana här saker för länge är ju att de aldrig blir av. Så att, det är nu det gäller.
Och om man ska prata om orosmoment så är det betydligt roligare att prata om vad man ser fram emot. Att det är ett fantastiskt privilegium det här att få ge sig iväg, få chansen att vandra genom hela den svenska fjällkedjan. Jag ser fram emot soluppgångar och solnedgångar, fram emot långa dagar på fjället. Att få testa mina gränser och få möta andra fjällfarare. Och jag ser fram emot att få försöka dokumentera, fånga och sen i något läge lite senare berätta om det här. Det ska bli jätteroligt att se om jag kan, vad jag får med mig hem så att säga. Det är ju lite en av de grejerna som jag gör. Det kommer bli lite tyst här på kanalen nu en tid. Dels så ska jag iväg och vandra till en bit in i september. Sen kommer det ta lite tid att dokumentera och så vidare. Men det kommer inte bli tyst från mig för det. Jag ska när jag får uppkoppling och möjlighet försöka att uppdatera på Instagram. Lägga ut lite bilder, kanske lite klipp. Och jag kommer nog också inspirerad av Vilda Nilsson som gjorde så och folk som har faktiskt sagt det till mig att det där borde du kanske göra. Att kommer nog att spela in faktiskt en sån här ofiltrerad dagbokspodd. Dels för min egen skull, kul att få de spontana tankarna lite mer ofiltrerat sparade. Men också om någon vill följa mig. Och det kommer även gå att följa mig på Gröna bandets karta på hemsidan. Som jag kommer ha igång trackingen i Garmin Inreach. Så att det finns den som vill hålla koll på hur det går för mig har goda möjligheter att göra det. Jättekul om ni orkade och ville titta ända hit. Jag ser mycket fram emot att komma iväg nu på min stora vandring. Ha det bra så länge så hörs och ses vi. Kanske till och med ute på fjället på leden. Hej! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful